block people on Facebook just because they're ugly. No, I don't. Don't take that in the DVD. Jag gillar det lite grann faktiskt. Ja, men det går över. Ja. Vi kommer gå över tills imorgon. Skål. Like a beast in hunger wide. Det är så stor jävligt stor för en robot. Det är fantastiskt. Va? Mm.